För din långa och gedigna gärning på scenen, där du är en oöverträffad mästare på mimik och timing. Dessutom är du en skicklig musiker och sångare samt har ett gott regiöga som du ofta delar med dig av. Vi vill påstå att ingen i vår förening någonsin kommit i närheten av din talang, och publiken älskar dig lika mycket som vi, Stefan Ekström. Ska jag hålla i den där åt er om Gunnar nu står och fotar? Jaha, det är plåteri. Det kanske går att ställa upp sen. Fan, jag ska raka mig idag. Eller tycker jag skulle raka mig, men jag... Nu pratar du, vill du säga något så här som man gör när man har fått ett fint pris? Ja, jag var rakad. Ja, men det här var ju otroligt trevligt, måste jag säga. Och ja, någon impulspersonlighet är jag ju inte. Jag måste ju repa in saker, så att jag har svårt att komma med något vettigt ord här just nu. Men mycket tack. Jag ska inte plåga dig längre. Nej, precis så är det ju. Men kände du vilken lång applåd du fick på vägen upp här? Då får du en på väg tillbaka.